Nu får du få själv. Hej, jag heter Nelly. Jag är en hund. Jag lapar vatten varje dag. Det är gott, eller? Oj, vad gott det är med vatten. Oj. Hoppsan, jag sprutar mig i ansiktet. Är det blöt? Är det blöt, gumman? Det är det senaste, eller hur, Nelly? Oh, wee!